Jag heter Roy, 26 år, studerar elektroteknik på Högskolan Polen. Här på elektroteknikprogrammet har man teori inbakat med laborationer, simulerar olika styrsystem, fartygssimulator. Det är ju stor del teori och sen det inbakat i labbar. Jag är då informatör på skola, studerandekåren på Åland. Och vi försöker då förbättra studielivet här på ön. Torne på Högskolan Södra är ett lunch- och fritidsutrymme för studerande. Man blir ju på 2 år blir en elmästare och det är liksom behörigheten för att jobba på sjön på ett fartyg. Och sen på 4 år så blir du elingenjör. Ja, nu har jag tänkt att jag ska jobba på sjön.